Hej. Hej. Hallå. Hej. Hej. Ni kan få en sån va. Det är soppbubblor. Vad är det för soppbubblor? Soppbubblor. Jaha, ja, vad kul. Tack. Okej, okay. Olika färger också. Precis. Oj, oj, oj. Är det med, alltså, med en sån här som... Ja, ja, alltså det är bara att blåsa. Vad heter du? Jag heter Felicia. Ja. 19 år. Ja. Kommer från Blekinge från början. Ja, och du gillar såpbubblor? Ja. Men jag vad gör du då? Silvertejp. Silvertejp? Och du har med tejp också. Vad gillar du att tejpa upp folk? Jajamän. Jag också. Ska vi tejpa upp Anders? Ja, ja. Väldigt hård alltså. Om jag håller den så tar vi den till Anders så. Jajamän. Där har vi den. Låt, vill jag ha mikrofonen? Men menar du på fullast allvar att du tycker om att tejpa upp människor? Nej, men det är mer en kul grej, partytryck. Det är ett partytrick. Man binder fast gästerna som inte kan gå. Sen finns det ju de av oss som gillar att binda upp folk på allvar också. Jo, Alexander, vi pratar inte om dig. Och vi gör nog det. Eller hur, Felicia? Jajamän. Här, varsågod. Det här ser ut att gå bra. Akta mikrofonen. Ska vi tejpa upp munnen också? Ska man inte säga någonting? Det är en stor där faktiskt. Tycker vi tejpar upp lite. Lite. Nej, inte, inte ansikte, inte ansikte. Vi ger Anders chansen att göra bedömning och sånt. Fan, och så spiller ut nästan all den här såpbubblan. Där lämnar vi den. Du, men du hade väl tänkt att sjunga någonting kanske, eller? Vad, hur hade vi det här? Jag tänkte sjunga Hurtful med Erik Hassle. Well, I used to laugh it off. I used to look the other way. I used to say them troubles for another day. I kept my fingers crossed. I used to never take the blame. Well, I put a sunshine story in a pouring rain. The more I had to change, I just stayed the same, the same, the same. I stayed the same. You don't know what you've got till you're missing it a lot. I had to go and throw it away. I was wrong from the start, from the bottom of my heart. I apologize. What I did to you was hurtful. What I'm going through is hurtful. Du är jättegullig, men konkurrensen är jättehård och det känns inte riktigt som du är där än, sångmässigt. Mm. Ja, jag kommer säga ja. Oh. Ja, för jag tycker du är så söt, så att det tycker jag... Utslagsrösten här kommer ju inte fram hos mig. Ser jag nu. Och jag tycker om dig och såpbubblorna alltihopa och tack så mycket för showen, men sångrösten håller tyvärr. Kom igen nu! Säg ett ja nu! Nej, det blir tyvärr ett nej, så... Felicia. Nej, nej. Ja, var det? Nej, ja, det är självklart ja. Det får av mig. Ja, tack. Ja. Tack för att du kom. Ja. Tack ska du ha. Ska du ha. Vill du ha tejpen tillbaka eller? Tejpen, nej. Nej, nej. Tack. Hej då. Hej då.